A1M Pharma utvecklar Rosgard, en läkemedelskandidat som har potentialen att behandla havandeskapsförgiftning och även att rita om kartan för strålbehandling av cancer. Nu är bolaget redo för kliniska studier och tar därför in kapital för en offensiv satsning. Vi jobbar med ett kroppseget protein som heter alfa-1-mikroglobulin. Det här proteinet spelar en viktig roll i kroppens försvar mot oxidativ stress. Och baserat på det proteinet så har vi utvecklat en läkemedelskandidat, en biologisk läkemedelskandidat, som heter Rosgard. Hur fungerar då Rosgard? Rosgard fungerar så att det kan neutralisera fria radikaler. Och fria radikaler, det är det som det finns för mycket av när man drabbas av oxidativ stress. Oxidativ stress kan man drabbas av i samband med ett antal olika sjukdomstillstånd. Och de två som vi arbetar med, det är dels att skydda njurarna och benmärgen när man får en strålbehandling mot neuroendokrina tumörer och havandeskapsförgiftning. Initialt hade ni som mål riktat in utvecklingen mot havandeskapsförgiftning. Varför ändrar ni strategin? Det är så här att ska man behandla sjuka gravida så krävs ett väldigt omfattande prekliniskt paket innan man kan komma till klinisk fas. Och när vi kom till närmare insikt om hur det här fungerade och så såg vi det att för ett bolag av vår storlek och med våra resurser så skulle det här bli alldeles för omfattande. Men vad vi har gjort det är att vi har tittat efter en situation där njurarna påverkas på liknande sätt som inom havandeskapsförgiftningen. Och det gör de vid strålbehandling då utav neuroendokrina tumörer. Och den både prekliniskt och kliniskt utvecklingsvägen är kortare och kostar mindre pengar. Samtidigt som de data vi får fram där naturligtvis kommer att stödja en fortsatt utveckling inom havandeskapsförgiftning. Rent praktiskt, vad skulle Rosgard kunna komma att innebära för potentiella patienter? Om vi tar då vid strålbehandling utan neuroendokrina tumörer så handlar det om att idag så är behandlingen en ganska fix historia. Man får oftast 4 behandlingar. Det måste gå en viss tid mellan varje behandling och dosen är sammantaget maximerad till en viss nivå. Och vår tanke är där att om man ger Rosgard samtidigt som man behandlar, då ska man kunna kanske öka dosen per tillfälle, dra ner på tiden mellan varje behandling eller utöka antalet behandlingar. Alltså ge en större flexibilitet än den man idag har när det gäller dos. Ni har kommit ganska långt inom produktionen av Rosgard. Hur betydelsefullt är detta framgent? Det är helt avgörande och det är egentligen en av de största utmaningarna som bolag av vår typ står inför. Därför att det är en sak att tillverka någonting i laboratorieskala. Det är en helt annan sak att gå upp i industriell skala. Det händer väldigt mycket med de olika processerna och så vidare. Och förra året har vi lagt ett enormt arbete just på att skala upp vår tillverkning så att vi kan vara redo för klinisk fas. Dessutom är det så att när man går i klinisk fas då måste man ha material så man kan genomföra hela studien. Annars så blir det inte bra, milt sagt. A1M kan ju i människor framställas i levern. Innebär detta omvänt att ni vet att ni kommer kunna klara av fas 1 med tester på friska? Det kan man aldrig säga. Utan, det är ett kroppseget protein, ja. Men vi tillverkar det industriellt. Där är också så att vi har ändrat lite grann i det för att förbättra löslighet och stabilitet och sådana saker. Och också kunna patentera det. Så att det går aldrig att göra den direkta kopplingen att för att det finns i kroppen så går det bra i fas 1-studien. Det är självklart så att det är väldigt nära ett kroppseget protein. Så att det ska ju naturligtvis kunna underlätta. Men man kan inte ta ut någonting i förskott. Läkemedelsverket tittar på vår ansökan nu och godkänner om det så kommer vi gå i fas 1 så fort vi kan. Då förstår jag. Finns det något annat företag som utvecklar preparat som påminner om Rosgard? Om A1M, grundat på A1M, andra preparat, det finns det inte. Där är vi helt ensamma. Sen finns det en mängd olika yttringar när det gäller just att av njursjukdomar och akuta njurskador. Och där finns ju en mängd olika bolag som har helt andra approacher än vår. Så att vi är ensamma om vårt sätt att se på den här typen av skador. Novartis köpte under förra året det franska bolaget AAA för 3,9 miljarder dollar. På vilket sätt var detta positivt för A1M Pharma?
Ja, det visar ju att den här indikationen som vi har valt, PRRT då, eller strålbehandling av neuroendokrina tumörer, är en intressant indikation och som förutses växa framöver. Så vi tyckte att det var ett kvitto på att vi låg rätt till. I och med att ATM finns naturligt i kroppen, hur fungerar det med patent och varumärkesskydd? Som jag sa tidigare så har vi ändrat lite grann i proteinet när vi tillverkar det industriellt. Och det möjliggör för oss att patentera det. För då är det inte längre ett helt och hållet naturligt protein. Så vi har en substanspatentansökan som är inne i systemet så att säga. Och det är också en väldigt viktig sak ur värdeskapande perspektiv. För en potentiell utvecklingspartner så är det väldigt viktigt att man har kontroll på sin tillgång så att säga. Och substanspatent ses då som väldigt viktiga i det sammanhanget. Den nyemission som ni nu inlett, där ni ska ta in 83 miljoner innan kostnader. Hur länge kommer detta kapitalet vara och till vad ska det användas? Det ska framförallt användas till att genomföra vår fas 1-studie. Det ska användas för att tillverka mer utav vår läkemedelskandidat. Det ska användas för att förbereda vår fas 2-studie och att initiera fas 2-studien. Ofta med forskningsbolag så pratar man om samarbetspartner. I och med nyemissionen, skjuter ni planerna på en samarbetspartner på framtiden? Det kan man aldrig säga, för det hänger på de eventuella partner som man diskuterar med, vad deras behov är och när det passar och inte passar och så vidare. Utan vi jobbar vidare och det är klart att ju längre vi klarar av själva, desto förutsatt en lyckad utveckling, desto bättre naturligtvis. Därför då kan vi få ut ett större värde ur bolaget så att säga av en kommande partner. Tack så mycket, Thomas. Tack själv.